Och där började jag ha gjort. Ja, så du menar så gör det ryk? Jag släkte det, men det ryk. Nej, jag lade och väntade i massor länge. Rena skulle komma på kaffesängen, men det fick jag inte. Fick du ett kaffesängen? Nej, jag har aldrig fått. Det blir på 100-årsdagen, Pelle. På 100-årsdagen. Det lever inte jag. Det gör du visst det. Du lever. Det ska bli lite kaffe och det är gott det. Ja, jag har inte berättat att det är ju... Det är Pelles födelsedag idag. Kerstin har gjort smörgåstårta. Och Lena har dekorerat den. Hon har själv dekorerat den. Ja. Jaha, du la bara på dealen. Ja. Mm.